Hej hej! Idag ska vi prata lite grann om två nya matematiska modeller för två typer av krafter. Och den ena, den har vi redan pratat om tidigare. Och det är kraften som vi kallar för tyngdkraft. Och det vi har pratat om tidigare, det är ju den här modellen som säger att tyngden hos ett föremål, Fg, är proportionell mot föremålets massa. Och vi har en proportionalitetskonstant som heter G. Vi kallar den för tyngdfaktorn. M är massan och G är tyngdfaktorn. Och vi vet ju att om vi då har ett föremål som har en viss massa så kommer det här föremålet att påverkas av en tyngd lodrätt ner. Och den tyngden är som sagt produkten av de här två. Och tyngdfaktorn har vi satt ett värde på 9,82 newton per kilogram. Det vill säga samma värde som tyngdaccelerationen har när föremål faller fritt. Under förutsättning då att de gör det på jordens yta. Och det här betyder ju då att den här modellen är lite begränsad. Och det var Newton som upptäckte det här. Så vi kan kalla det för Newtons modell för tyngdkraft då. Men som sagt, bara när det gäller tyngdkraft som vi mäter på jordens yta. Och vi vet ju redan sedan tidigare att den här tyngdkraften den kan variera lite grann beroende på var på jorden vi är. I och med att jordklotet inte är ett klot utan lite tjockare. Runt midjan, det vill säga på ekvatorn, så har vi ett större avstånd från jordens tyngdpunkt, vilket gör att tyngdkraften blir faktiskt lite mindre där och lite större då på polerna. Och även om man klättrar upp på höga berg så visar det sig att tyngdkraften avtar lite grann då ju högre upp vi kommer. Och dessutom så är det så att skulle man resa bort och åka till en annan planet, månen har vi åkt till, och där visar det sig att tyngdkraften blir mycket mindre på samma massa som den skulle ha blivit på jorden. Och det beror på att den här tyngdfaktorn då är inte densamma överallt i universum. Det här funderade Newton lite grann på. Även om han inte kunde resa ut i rymden så kunde han titta på hur planeterna rörde sig. Det fanns föregångare till honom som hette Kepler och Galileo naturligtvis. Som hade studerat hur planeterna rörde sig, och man hade kommit fram till att de roterade runt solen som fanns då i mitten av solsystemet. Och hur det där skedde, det hade man inte riktigt någon bra förklaring på innan Newton kom in på banan. Och det han gjorde, det var att han tänkte på att det kanske är samma kraft som påverkar äpplet som faller till marken på jorden som påverkar planeterna i deras banor runt solen då. Alltså att det finns någonting som attraherar massor till varann. Och skillnaden skulle då bara vara att jorden attraheras av solens stora massa och kan då hållas kvar i sin bana runt jorden och inte bara fortsätta rakt fram som den skulle göra då om det inte fanns någon kraft som verkade på jorden. Men äpplet då som faller till marken, det faller till marken därför att den är i närheten av jordens stora massa. Då, och de här två massorna attraherar varandra också. Då. Och det han tog fram, då, det kallar vi nu då för också Newton. Men då är det Newtons allmänna gravitationslag. Så det är inte en av Newtons tre lagar, för de tre lagarna de handlar om rörelse och lite mer allmänt om hur krafter uppstår. Newtons allmänna gravitationslag, den handlar just då om att vi har två stycken massor. Och de här massorna kan ju vara olika stora då naturligtvis. Och så fort de befinner sig på något avstånd från varann. Och med avståndet här, då menar vi alltså avståndet mellan deras tyngdpunkter. Så kommer de att attrahera varann med lika stora motsatt riktade krafter. Fg är deras storlekar
men de är motsatta vektorer då, så den ena är lika stor som den andra men motsatt riktning. Och de här två är ju då exempel på just det vi kallar reaktionskrafter. De uppstår samtidigt. Så fort den ena massan är i närheten av den andra så uppstår båda krafterna. Och de verkar då på varsitt föremål. Och hur hänger då de här massorna ihop med tyngdkraften? Ja, vi skriver en ny ekvation här då, där vi fortfarande har Fg som den utlösta storheten. Och här har vi också ett g med, men vi brukar beteckna det g med stora g. Och vi har även massorna med. Men nu har vi inte bara en massa utan vi har två stycken massor. Och båda de ska vi multiplicera med för att sedan dividera med avståndet då. Så det vi säger är att enligt den här allmänna gravitationslagen så är gravitationskraften Fg som verkar mellan två kroppar. Den är dels proportionell mot vad då? Jo, mot båda kropparnas massor, det vill säga m1 och m2 i formeln. Det vill säga, ju större massa den ena kroppen har, desto större blir gravitationskraften mellan dem. Så ökar jag massan på det ena föremålet så ökar jag krafterna på båda föremålen. Ökar jag på det andra föremålet, ja då ökar kraften också på båda föremålen. Dubblar jag massan på den ena så dubblar jag kraften på båda. Och halverar jag massan på den ena då kommer jag halvera kraften på båda. Så det är alltså inte större kraft på det mindre föremålet än på det större föremålet. Och det här kan ju verka märkligt då, därför vi vet om vi tänker oss att den ena massan är jordklotet och den andra massan är vårt äpple, så märker vi att vårt äpple det faller till marken. Men det har ju att göra med sen då att den här accelerationen som uppstår, den är också proportionell mot massan. Vilket innebär då att accelerationen på äpplet kommer att bli mycket större av den här kraften som verkar mellan äpplet och jorden än vad accelerationen på jorden blir. Så jorden påverkas mycket mindre av den här kraften som uppstår, men kraften är i sig lika stor både på jorden och på äpplet. Sen är den då, vad säger vi nu då, omvänt proportionell mot vad då? Jo, mot kvadraten på avståndet R. Avståndet mellan kropparna. Alltså, ju större avstånd vi har här, desto mindre kommer kraften att bli. Vi dividerar ju nämligen med avståndet. Och inte bara med avståndet, utan avståndet i kvadrat. Vilket innebär att om jag skulle öka det här avståndet till det dubbla, då skulle kraften inte bara halveras utan den skulle bli en fjärdedel av vad den var innan. Eftersom 2r i kvadrat blir 4r. Och den där lagen den kallar vi för inversa kvadratlagen. Och den gäller inte bara för hur gravitationen minskar med avstånd. Utan den beskriver också hur strålning till exempel minskar med avstånd. Och det kan man ju tänka sig därför att strålning, om jag har en glödlampa i mitten eller en sol i mitten, så kommer strålningen från solen att sprida ut sig i alla riktningar, va? Och träffa en större och större yta. Och den där ytan, den ökar ju kvadratiskt också med radien, precis som mantelytan på en sfär gör det. Så den varierar alltså med massa och avstånd. Och sen har vi då en proportionalitetskonstant. Proportionalitetskonstanten som heter stora G. Den har ju ett värde 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11. Och enheten för den blir newton kvadratmeter per kilogram. Lite skum enhet. Den kallar vi för den universella
gravitationskonstanten då. Så. Den är universell, vad betyder det? Jo, den är nämligen likadan överallt i hela universum. Så till skillnad från lilla g som vi har här uppe, som varierar beroende på vilken planet vi befinner oss i närheten av, om vi är precis på ytan eller om vi är ovanför eller så varierar den. Lilla g är inte konstant, men den universella gravitationskonstanten, den är lika stor överallt i universum. Och det här lyckades inte Newton mäta hur stor gravitationskonstanten var. Han visste nämligen inte hur tung jorden var. Han visste inte hur tung någon av planeterna var. Men han kunde ändå visa då att den här allmänna gravitationslagen, om vi tillämpar den på de krafter som borde verka mellan solen och jorden och deras banradier då, utifrån att det finns någonting som kallas cirkelformad rörelse, att någonting kretsar runt någonting annat. Då förutsåg han väldigt väl hur de här banorna och deras omloppstider berodde utav varann. Så den var ju väl korroborerad. Men sen var det en annan fysiker då som hette Cavendish som gjorde ett experiment på jorden där han tittade på två stycken enkilos klot som man hade på ett avstånd mellan varann. Och så kunde han då mäta kraften som uppstod mellan dem. Pytteliten kraft. Men i och med att han visste vilka massor de hade och avståndet mellan dem och kunde mäta den kraften, så kunde han då bestämma åtminstone hur storleksordningen på proportionalitetskonstanten här. Så kanske inte alla de här värdesiffrorna, men åtminstone att det var i storleksordningen 10 upphöjt till minus 11 och kanske den första värdesiffran. Sen har vi ju gått vidare då och bestämt den där noggrannare och noggrannare, därför det där är ju någonting som vi har nytta av när vi ska titta just på astronomiska saker och hur de rör på sig på grund av deras massor och gravitation. Så det här var den ena kraften då som vi skulle prata om idag. Den andra kraften beskrivs av en annan lag som vi kallar för, ska vi skriva, jag ska se om vi får plats med allting här nu. Jag tror att jag kanske får trycka ihop här så vi inte börjar inkräkta. Så någonting va. Nu tror jag vi ska rymmas. Vi kallar den för Hooks lag. Och Robert Hooke var då en annan fysiker som var samtida med Newton faktiskt. De var inte riktigt goda vänner, men de ägnade sig åt liknande saker åtminstone. Och Hooks lag handlar då om fjädrar. En sån här spiralfjäder. Som i det här tillståndet, och vi kallar det för det obelastade tillståndet. Den kan ju ha någon liten uttöjning där, så att i bilfjädring till exempel, då har vi fjädrar som vi ska kunna komprimera ihop som att de är lite utsträckta redan när de är obelastade. Andra fjädrar är liksom hopdragna från början och så får vi tänja ut dem. Men om vi tittar på en sån fjäder då, så kan vi ju faktiskt förändra den fjäderns längd genom att till exempel dra i den. Så vi skiljer då på ett obelastat och ett belastat tillstånd. Och det vi kanske inser då, det är ju att vi för att få till det här belastade tillståndet så krävs det en kraft. Den kraften tänker jag beteckna med FK här. Och vi vet här, skulle jag bara dra med den kraften åt höger, då skulle fjädern börja accelerera åt höger istället för att tänjas ut. Så vi måste alltså ha en lika stor kraft åt vänster här. Också FK då. Det är inte samma kraft. De där är egentligen inte varandras reaktionskrafter. Därför båda de här två verkar ju på samma föremål på fjädern. Så att det vi ritar här, det är kraften som jag drar i fjädern med. Och sen vet jag att det finns en reaktionskraft som fjädern drar i mig med. Men de här krafterna fortplantas alltså genom hela fjädern. Så skulle vi klippa av fjädern någonstans, då skulle vi behöva dra med lika stora krafter åt båda håll för att den skulle fortsätta vara utspänd. Så den får vi tänka som en spännkraft som finns i hela fjäderns längd.
Och då var ju Hooks upptäckt var att den här kraften, den beskrevs väldigt väl av det vi nu då kallar för Hooks lag, det vill säga den här modellen. Och då inför jag en variabel här som heter delta L. Och vad menar vi med delta L? Jo, då menar vi den här uttänjningen. I det här fallet. Eller kompressionen om det är en fjäder som vi trycker samman. Men ska vi beskriva det här med lite ord, och så säger vi att kraften som en fjäder belastas av är proportionell. Även den då är proportionell mot någonting. Men vad är den proportionell mot? Jo, den är proportionell mot fjäderns längd förändring. Det vi betecknade delta L, va? Och den kan ju vara positiv om vi tänjer ut den eller negativ om vi trycker ihop den. Och här har vi då en proportionalitetskonstant också. Och vad heter den? Ja, den heter bara K. Som vi brukar beteckna proportionalitetskonstanter. Men just i det här fallet då så kallar vi också den här för fjäderkonstanten. Och den är inte universell, utan den är ju olika för olika fjädrar. Eller hur? Precis som tyngdfaktorn g, lilla g, är olika för olika planeter, eftersom de har olika stor massa som attraherar den, så kommer fjäderkonstanten att vara olika för olika fjädrar. Har jag en styv fjäder, då måste jag ta i med mer kraft för att tänja ut den än om jag har en lösare fjäder. Så det här är då våra två nya modeller. Allmänna gravitationslagen och Hooks lag. Och de ska vi nu då ta och titta på ett par räkneexempel för. Och vi börjar med det här exemplet då som Cavendishs experiment egentligen. Hur stor är gravitationskraften mellan två blyklot som väger 1 kg vardera om deras tyngdpunkter befinner sig på ett avstånd av 1 decimeter? Och vi gör väl som vi brukar. Vi skriver upp vad som är givet i den här uppgiften. Vi har två blyklot och sen har vi 1 kg vardera. Hur ska vi skriva det? Ja, det är ju en massa, va? 1,0 kg. Men jag skriver m1 här för det är massan på det ena klotet. Och M2, det råkar i det här exemplet att vara samma. Vad har vi sen? Ett avstånd på 1 decimeter. Vad ska vi kalla det? Ja, i allmänna gravitationslagen så kallade vi avståndet för r. Det är vi kanske inte helt vana vid, men r är ju så att säga ett radiellt avstånd. Det spelar ingen roll om vi är på det där avståndet eller på det där avståndet eller på det där avståndet. Så länge vi befinner oss på ett gemensamt avstånd från den här attraherande kroppen så gäller det avståndet. Så vi brukar använda R som beteckning då, eftersom det är faktiskt ett radiellt avstånd det handlar om. Och R i det här exemplet då är 1 decimeter. Så det är det vi har fått i uppgiften. Sen kommer vi att behöva använda ytterligare information. Och den informationen säger vi, den kommer ur tabell. För den brukar vi inte lära oss i huvudet. Just nu har jag den uppskriven här bredvid mig, så jag kan skriva upp att den allmänna gravitationskonstanten då, som vi nämnde nyss, 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11 och har enheten newton kvadratmeter per kilogram. Det är det väl ingen som bryr sig om egentligen vilken enhet den har, utan det är värdet som är det viktiga. Och att vi sen kan använda den här nu då i gravitationslagen. För att i det här fallet så är ju det som söks lämpligt nog gravitationskraften, va? Fg. Så här behöver vi egentligen bara teckna då den allmänna gravitationslagen.
Och hur såg den då ut? Jo, den räknade ut en gravitationskraft utifrån allmänna gravitationskonstanten och de två massorna och avståndet mellan de två massornas tyngdpunkter. Så har vi den lagen, då kan vi bara sätta in värden, va? Eftersom det som vi ska ta reda på nu, det som sökes, är redan utlöst i formeln. Vi behöver inte göra några omskrivningar, utan vi sätter in värden. Istället för G skriver jag 6,67 gånger 10 på till minus 11. Istället för M1 skriver jag 1,0 då. Istället för M2 skriver jag 1,0. Och sen får jag vara lite vaksam då. Därför att här handlar det ju om enheter, va? Och vi ser här så vill ju då gravitationskonstanten att vi mäter sträckorna i meter, som är grundenheten i SI-systemet. Så vi kan inte använda decimeter, utan där måste vi omvandla först till meter. Och det är vi förhoppningsvis lite förtrogna med att veta att en decimeter är 0,1 meter. Så det är de här 0,1 metrarna som vi ska ta upphöjt till 2. Det kan ju vara bra att ta en liten titt på hur vi gör det här i vår miniräknare också då. För det jag vill att ni börjar vänja er vid, speciellt här i fysiken då, det är ju att använda den här E-knappen. Istället för att skriva gånger 10 upphöjt till, så skriver ni med E. Till exempel när jag nu ska skriva in allmänna gravitationslagen, så skriver jag inte 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11. Utan jag skriver, som miniräknaren skulle ha gjort, 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11. Bara med en knapptryckning. Det här gör också att räknaren hanterar hela det där som ett enda tal. Så börjar vi dividera och upphöja saker med varandra, så riskerar vi inte att det här grundtalet hamnar utanför kvadraten. Så att det säkerställer lite grann också att uträkningarna, beräkningarna blir korrekta. Sen skulle vi ha en kvot, och i den kvotens täljare skulle vi ha massorna då, som var 1 gånger 1 kilo. Skulle vi kanske kunna räkna ut i huvudet att det blir 1. Men sen skulle vi dividera med 0,1 i kvadrat. Kvadraten är ju viktig naturligtvis. För då kommer jag inte dela med en tiondel utan med en hundradel istället när jag har kvadrerat tiondelen. Trycker jag enter nu, då får jag alltså svaret. 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 9. 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 9. Så jag skriver väl det. Och där får vi då enheten Newton. Eller om vi så vill 6,67 nano Newton. Hoppsan. Och det är ju en extremt liten kraft som ni ser. Nanonewton är mindre än mikronewton, och även mikronewton är ju miljontedels newton. Så att det här är ju liksom, det handlar om tyngden av ett lätt litet dammkorn möjligen. Så det var ju svårt att mäta, men han lyckades ändå med det. Och gick då bakvägen för att räkna ut gravitationskonstanten istället. Vi går vidare. Nästa exempel handlar just då om jorden. Och att jorden har nu en massa. Som vi vet hur stor den är. Och den har vi faktiskt tagit reda på också genom allmänna gravitationslagen. Och hur jorden kretsar runt solen. Så vi skriver upp här nu då. Jordens massa 5,97 gånger 10 upphöjt till 24 kilogram. Och sen har vi då en radie. R som är 6,37 gånger 10 upphöjt till 6 meter. Så det är 6370 kilometer. Och här ska vi då bestämma gravitationskraften på ett föremål med massan M vid jordytan. Hur ska vi säga det då? Ja, då får vi tänka oss att den här andra massan i gravitationslagen, den kallar vi bara för M. Vi vet inte hur stor den är, utan vi låter den behålla det där variabelvärdet. Och sen återigen får vi ta ur en tabell att G är 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11 newton kvadratmeter per kilogram.
Därför att det vi nu söker, om vi tittar i uppgiften, är återigen gravitationskraften. Okej, jag tecknar igen allmänna gravitationslagen. Och så ser vi här vad som händer när jag sätter in 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11. Och jag sätter in jordens massa då, 5,97 gånger 10 upphöjt till 24. Och sen sätter jag in den här okända massan hos det här okända föremålet som m. Och sen får vi tänka då. R är alltså radien på jorden. Och radien på jorden är ju faktiskt också då avståndet mellan jordens tyngdpunkt och föremålet som befinner sig på jordytan. Så det är därför vi kan använda jordradien som ett avstånd i det här fallet. R är ju avståndet mellan tyngdpunkterna. Så jag sätter in den då, 6,37 gånger 10 upphöjt till 6. Och den var i meter, men här får jag inte glömma då att jag måste också ta det här i kvadrat. Och det är det här jag menar då, när vi ska ta 6,37 gånger 10 upphöjt till 6 i kvadrat, om vi inte skriver in det på rätt sätt i miniräknaren, så kommer den här kvadraten kanske bara att hantera 10 potensen, om vi inte har parenteser och grejer. Och det där slipper vi med hjälp av det här e-notationen. Så vi hoppar tillbaka till vårt miniräknardokument. Och så skriver jag in 6,67 gånger 10 upphöjt till minus 11. Och sen ska vi se, vad var, hoppsan, vad var jordmassan? Var 5,97 gånger 10 upphöjt till 24. 5,97 gånger 10 upphöjt till 24 skriver jag så där då. Och sen kan jag skriva gånger m eftersom räknaren är symbolhanterande. Men sen måste jag till sist skriva in radien 6,37 gånger 10 upphöjt till 6. 6,37 gånger 10 upphöjt till 6. Och nu ska jag ta det här i kvadrat. Och har jag skrivit med grundpotensformen här med i:et, då räcker det att skriva kvadraten på det där sättet. Skulle jag ha gjort gånger 10 upphöjt till 6 och skrivit det här i kvadrat, då är det inte säkert att det blir rätt. Så jag gör på det här sättet, så är vi säkra. Och trycker jag nu enter, då får jag veta att det där är 9,813 gånger m. 9,81 gånger m. Och 9,81, det verkar väl kanske lite bekant i alla fall. Det är inte riktigt 9,82. Men det är samma värde, va? För det vi har gjort här, det är egentligen att vi har visat att den här modellen som gäller vid jordytan, den är egentligen bara ett specialfall av den allmänna gravitationslagen. Nu får vi 9,81 istället för 9,82, därför att 9,82 det gäller om vi står uppe här i Sverige och mäter. Och där är ju jordradien inte riktigt lika stor som till exempel på ekvatorn då. Och den är faktiskt lite mindre också än det vi kallar medelradien av jorden, den vi har räknat med här. För som jag sa, radien här vid polerna är lite mindre än radien vid ekvatorn, och medelradien är ju någonstans däremellan. Men det finns alltså ett samband mellan de här två modellerna helt enkelt, och de förutsäger egentligen samma saker när vi befinner oss på jordytan. Så, det var gravitationslagen. Om vi kikar på den här nu då. Vi ska bestämma fjäderkonstanten för fjädern i den här figuren. Och här kan vi ju fundera på, vad är det egentligen som är givet här? Ja, till att börja med så ser vi att det är ett par avstånd givna. Till exempel här 6 cm har vi. Vad är det för någonting? Jo, det där är ju faktiskt en uttänjning då utav fjädern. Om vi längst till vänster har fjädern i sitt obelastade tillstånd, kallar vi det. Och sen har vi hängt på en vikt här. Då är den ju belastad och har tänds ut med en uttänning som är 6 cm. Så den kan vi då kalla för delta L, och så kanske vi kallar den för delta L1 också, därför att vi har ju faktiskt två olika uttänningar.
Och jag kan skriva då delta L2 skriver jag här bredvid. Den är ju då dubbelt så stor verkar det som. 6 plus 6, det vill säga 12 cm. Och vad beror det här på då? Jo, det beror ju på att vi har hängt på olika mycket massa i vikten. Här har vi bara en vikt och här har vi två stycken vikt. Eller i fjädern menar jag. Och läser vi noga så ser vi kanske att det står faktiskt 100 gram på var utav dem där. Och då skulle vi kunna säga att massan i det första läget det är 100 gram. Och massan vid den andra uttänningen den är ju totalt då 200 gram. Och här kommer vi till ett litet problem då, därför vi har ju inte nu någon modell som innehåller de här två typerna av värden, det vill säga uttänning och massa tillsammans med fjäderkonstanten K. Utan vi kommer att behöva använda två stycken samband. Vi behöver kombinera den vi lärde oss nyss, Hooks lag, som innehåller den här sökta fjäderkonstanten tillsammans med de här två uttänningarna. Men den måste vi kombinera då med någonting som förknippar de här massorna med kraft. Och det gör vi då genom att vi vet ur en tabell att tyngdfaktorn på jorden är 9,82 newton per kilogram. Och vi kan då gå vidare med det som söks, som är K i Hooks lag. Och så skriver vi upp dem under varann här, eller bredvid varann kanske. Hooks lag sa vi var Fk är lika med K gånger delta L. Och sen sa vi då att vi har också formen för tyngdkraft på jorden. Fg är lika med M gånger G. Så det är de där två lagarna vi behöver använda. För det är ju nämligen så att den kraft som fjädern belastas med här, den vi kallade för Fk, är ju faktiskt lika stor som den där viktens tyngd. Och det är det vi får utnyttja då, att Fk och Fg är samma. Och om vi då tittar på Hooks lag så ser vi att den innehåller det här sökta k-värdet. Så löser vi ut k ur den, vad ska vi göra då? Ja, jag vill ha k ett ensamt i högerledet där det står en faktor delta L också. Det skulle innebära att jag måste dividera båda sidorna med delta L. Så det där är då ett uttryck som gör att vi kan räkna ut vilken fjäderkonstant vi har om vi vet hur mycket kraft vi drar med och hur mycket vi har tänt ut den. Och eftersom vi nu vet då att Fk och Fg är samma så kan vi egentligen byta ut Fk mot uttrycket m gånger g. Och egentligen nu då sätta in värden. Och om vi börjar med m1 och delta L1. Då ser vi då att M1, det var 100 gram, men det får jag omvandla då till 0,1 kilogram innan jag multiplicerar med tyngdfaktor 9,82. Och så får jag dividera det där med 0,06, va, som var den uttänning vi fick där. Och räkna ut vad det här blir så kommer jag få ett svar då som är i newton per meter, vilket visar sig bli 16 newton per meter. Så det innebär alltså att det krävs 16 newton, inte bara de här, vad är det här nu då? 100 gram gånger 9,82, det är ju ungefär 1 newton. Va? 1 newton för att tänja ut en 6 cm. Och då behövs det mer kraft, 16 newton, för att tänja ut en hel meter. Va? Och vi skulle kunna göra det här med hjälp av M2 och delta L2 också. Och vi skulle då få exakt samma svar. Va? För det enda som händer är att massan här, 200, har ju blivit dubbelt så stor. Samtidigt som uttänningen också har blivit dubbelt så stor. Så delar vi två dubblade av värden med varann så kommer kvoten ändå bli densamma, det vill säga 16. Så 16 newton för att tänja ut den där fjädern en meter. Så det skulle vara ungefär 1,6 kilogram som vi skulle behöva hänga på då eftersom vi har en tyngdfaktor som är ungefär 10. Så. Vi går vidare med Jonathan som har en badrumsvåg och den badrumsvågen består av en kraftig fjäder som pressas ihop när man ställer sig på vågen. Jag ska försöka rita det. Vi har en våg här och vi har en fjäder och sen har vi någon som står här på vågen.
Och fjäderkonstanten för den här fjädern K är 240 kilonewton per meter. Det vill säga bra mycket större än i den här förra fjädern. Så här har vi det vi kallar en styv fjäder. Det krävs mycket kraft för att trycka ihop den eller tänja ut den. Och när han står på den där så pressas den ihop 2,5 mm. Vad är det för någonting då? Ja, det är ju faktiskt längdförändringen hos fjädern. Den har blivit 2,5 mm kortare. Jag skulle kunna skriva att den här är negativ då. Det spelar egentligen ingen roll, därför vi använder den i Hooks lag för att ta reda på hur stor kraften är. Så vi är egentligen inte så intresserade av riktningen här. Men det vi ska ta reda på här då, det är ju Jonathans massa. Hans massa, fjäderns fjäderkonstant och hoptryckningen, delta L här. Pytteliten var den, bara 2 mm. Och frågan är om det finns något samband mellan MK och delta L. Ja, det handlar ju återigen om att vi måste slå upp tyngdfaktorn, va? Vi säger att alla de här är givna. Därför att vi ska återigen använda oss av att den kraft som Jonathan trycker på vågen med är lika stor som hans egen tyngd. Så vi säger det då, att FK och FG är samma, har samma storlekar. Men beskrivs då av olika modeller. FG är M gånger G och FK är K gånger delta L. Så jag kan teckna en ekvation här. M gånger G är alltså lika med K gånger delta L i den här situationen. Och då så ser vi att om jag nu vill räkna ut vad han väger. Då har jag ju massan med i min ekvation, men jag måste förkorta bort G för att få massan ensam i vänsterledet. Så jag multiplicerar alltså K med delta L och dividerar med G. Och vad är det då? Jag har den här multiplikationen som vi har först. Jag tror jag ska flytta efter här lite grann så jag får plats att skriva. Vad sa vi? 240 kilonewton per meter. Det får jag skriva som 240 gånger 10 upphöjt till 3 då, eftersom kilo är samma sak som 1000. Det ska jag multiplicera med uttänningen eller hoptryckningen i det här fallet av fjädern som är 2,5, men inte meter utan millimeter, så tusendels meter. Och när jag multiplicerar de två med varann, då får jag egentligen reda på hur stor kraft vi trycker. Och då har jag bara använt Hooks lag. Så hur mycket kraft trycker Jonathan uppifrån med? Och delar jag den kraften sen med tyngdfaktorn 9,82, då får jag Jonathans massa i kilogram. Och det visar sig att han väger då 61 kilo. Om vi skriver in det här noggrant i min räknare. Ett sista exempel handlar om Erik som fäster två stycken starka dynamometrar i varann och drar med vardera handen med 20 newton. Och dynamometrar, de har ni ju faktiskt använt nu på labben. Det är ju de här manickerna som tänds ut. Och så kan man avläsa då hur mycket har de tänds ut när man drar i dem med en kraft. Så han har alltså satt ihop, hoppsan, den ena här som dras ut 12 cm är hopkrokad med den andra som bara dras ut 3 cm. Så vi har två stycken dynamometrar. Något sånt där brukar de se ut. Och varför dras de ut då? Jo, det beror på att han ju drar i dem med någon dragkraft här. FD där, och så måste han dra med en lika stor dragkraft här för att de ska vara uttända. Och inte accelerera iväg åt något håll. Och vi frågar oss efter vilka fjäderkonstanter de här två dynamometrarna har. Så K1 och K2 vill vi bestämma. Och det gör vi ju då utifrån att vi vet också de här två längdförändringarna. Delta L1 och delta L2. Kallar vi dem.
Så skriver vi upp här nu då. Givet i uppgiften är att dragkraften som han lägger på de här är 20 newton. Fjädrarna är inte lika utan de tänds ut olika mycket. Delta L1 var 12 cm. Medan delta L2 bara var 3 cm. Och som sagt, vi söker K1 och K2. Och här använder vi oss av då att dragkraften i ändarna på dynamometrarna måste vara lika stora som fjäderkrafterna som ju liksom drar i varann här i anslutningen. Vi har en FK där och vi har en FK där. Och det där är ju så att säga FK1, den kraft som drar i den vänstra fjädern, och det här är FK2 som drar i den högra fjädern. Och alla de där är lika stora därför vi har kraftbalans och kraftjämvikt. Så det vi kan säga då det är ju att FD och FK är lika stora. Och FK är i sin tur enligt Hooks lag då K gånger delta L. Och det här har vi gjort tidigare. Vi har löst ut K genom att dela med delta L. Så att här kan jag nu bestämma K1 genom att ta dragkraften 20 newton och dela med uttänningen för delta L1 som var 12 cm eller 0,12 meter. Och 20 delat med 0,12 visar sig bli ungefär 170 newton per meter. Så det är också en ganska kraftig dynamometer. Vi måste ta i med mycket kraft för att tänja ut den, 170 newton för att få ut den en meter. Vilket ju i och för sig är ganska långt. Men för att få K2 då delar vi alltså den gemensamma dragkraften på 20 newton med den fjäderns uttänning som bara var 0,03 meter. Och får då se att den är ännu kraftigare. Den har då en fjäderkonstant på 670 försvann det newton per meter. Så, det var det som vi hade om den allmänna gravitationslagen och Hooks lag. Så de ska ni försöka bekanta er med nu då framöver. Och räkna på uppgifter som finns.